Uppgift nummer 11. En lastvagnbil till ett tåg har en golvarea på 36 kvadratmeter. Vilken golvarea för en sådan vagn i en modell järnväg byggd i skalan 120? Så jag antar att det ska vara centimeter, så omvandlar jag 36 kvadratmeter i en kvadratcentimeter. Så 36. Nej, jag har ingen penna. Där jag blå. Så 36 kvadratmeter. Och vi vet att varje meter är 100, så har vi 36. Multiplicerar med 100. Multiplicerar med 100 kvadratcentimeter. Den var fel. Det var bra. Centimeter det ska vara. Så har vi 360 000. 4 nollor ska det vara. Kvadratcentimeter. Okej. Och då har vi skalan som är 120. 1 och 120. Om vi tar kvadrat av den. Kom ihåg att det ettan där är det kopia. Så har vi x där. X där. Och verkligheten är 120. Nej, 36 000. Förlåt. Nej. 360 000. Så att om jag tar den här nu, 120 i kvadrat. Jag multiplicerar, vi gör så här, så att vi behöver inte stressa oss. Och multiplicerar vi båda led med 360 000. 360 000, 1, 2, 3. Multiplicerar vi där. Så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med 360 000. Dividerat med 120 upphöjt till 2. Så vad blir det då? 120 upphöjt till 2 är 14 400. Så har vi 360 000. Dividerar med 1400. Nej, 1400. 14 400, förlåt. Då är det. 25 kvadratcentimeter. Så om ni har om ni har den riktiga är 36 kvadratmeter och ni har den här skala 1 och 120, då måste ni först kvadrera längd, som vi har diskuterat innan, längd skalan först, kvadrera den. Så har vi, som jag har gjort här nu då, kvadrera den. Och sen kom ihåg att det ettan där, det är den som är verklighet. Och 120 är, nej förlåt, ettan där är det kopian. 120 är verkligheten, så kopia, verklighet. Eller bilden, verklighet. Och det här måste vara också bilden, x är bilden. Och 360 000 kvadratcentimeter är verkligheten. Då får man. Och resten är bara algebra.